Nyan har en beliggenhet som är fantastisk, för exempel, så är det ju Namtsjön. Jag har bestämt mig för att flytta till Nyan för att jag har bott där i 6 år under studietiden och jag förälskat mig lite i bydelen. För du har kämpekort väg till fjället, du har sjön och sjöbad här i Gamle Bergen rätt utanför. När du kommer hit så känner du att du kommer lite till den sörlandsidyllen. Det är väldigt deiligt att ta sig en båttur och slippa att resa elvarna ström för att komma till båten sen. Och i tillägg så har man när beliggande i förhållande till Gamle Bergen. Det är ju massa intressant historik som ligger. Samtidigt så är det centrumsnärt så jag kommer mig lätt in till byn. Till att bo i Nyhamn, det må vara fantastiskt. Vår bra det var innan.